lång tid för att köra ner? Nej, jag går. Först helt och hållet, är det mycket tåget ut nu? Nej, det var lite lätt. Men, det är några som går ner på en timme och 10 minuter. Det är några som går ner på 2 timmar. Alla från del mundo, cerca de Dios y de la naturaleza. The people que walking. Oh, I don't know. Ya hemos caminado una hora, hemos bajado todo eso. El pico de la montaña no se ve porque está tapada por las nubes. La indicación del camino está indicada por piedra marcada con el color rojo. Ahí pueden ver que los pocitos de agua están congelados.